Mitt starkaste minne är att jag hade tjatat till mig en extra biljett till min, jag ska säga, mentor Edgar Antonsson. Han kände ju alla, så han satt där spänd, och sen när mitt namn tillkännagavs så reste han sig upp och sa ja, som om någon hade gjort mål i en VM-final. Ja, skrek han, ja, och så sprang han runt i lokalen. Ja, hej Edgar, hej. Ska man vara korrekt så kan man ju säga ett större erkännande, man kan säga större frihet. Men det var nog mer ett fuck you till dem som sa skriv kort och koncist.